Hej och välkommen till ATL-TV som den här veckan ska handla om majs, radhackning och om insektsangrepp i betodlingen. Inslagen du ser här i programmet finns i längre versioner på vår sajt och du hittar länkar här nere i beskrivningen. Men nu är det dags för veckans nyhetsprogram. Stora insektsangrepp i betodlingen. Radhackning efter bandsådd och majsetablering först ut på Borgeby. Hej och välkommen till veckans nyhetsprogram. För första gången på länge så samlades i förra veckan både odlare, experter och maskiner på platsen för Borgeby fältdagar. I ett specialevent diskuterades utmaningar vid majsetablering. Och vi ska då ta av sälmatningshjulet. Under arrangemanget visades två såmaskiner upp anpassade för majsådd. Väderstad Tempo R och Amazone Presea. Vid etablering finns det utmaningar. Det är en fördel om plantan får en bra tillväxt direkt och därför bör man inte så för tidigt. Det viktigaste är att få ner fröet på varm jord och så man får det till att gro och det kommer upp. Och sen är ogräset det viktigaste. Får man bort ogräset så är det är väldigt konkurrenssvag gröda mot ogräs. Men har du väl bara klarat av ogräset så brukar det fungera bra. Och fåglarna har ju också blivit ett problem nu sedan mesorolbetningen försvann. Ja, förra säsongen var den första utan det kemiska betningsmedlet mesorol som varit väldigt effektivt mot fåglar. I ett försök har Hushållningssällskapet och Lunds universitet testat alternativa metoder mot fåglar i majs. I försöket finns både det tillåtna kemiska medlet korit, men även lite annorlunda metoder som att färga utsädet rött eller blått eller låta det smaka väldigt illa. Efter förra årets försök, vad är slutsatsen? Vilka råd ger du, skulle du ge odlarna nu? Ja, kör man konventionell odling så ska man ju välja något koritbehandlat. Det var väl det som gav effekt. Vi provade även att så utsädet djupare. Vi provade att så den ner på 9-10 cm. Det hade också en motsvarande effekt som kuriten. Vi hade ungefär 50% effekt på det. Hur känns det att få vara ute och se lite maskiner och träffa folk nu då? Det är väldigt trevligt. Det är väldigt kul att komma ut och känna och titta och kolla läget och diskutera. Efter att Gotia redskap köpts upp av Lyckegård har det varit mycket prat om såmaskinen och radhackan Kameleon. Vi har tittat närmare på maskinen som radhackare. Multiredskapet Kameleon som bland annat kan agera såmaskin, radhacka och harv har på 15 år blivit många ekoodlares favorit. Den har hela tiden utvecklats och fått nya funktioner. En av de viktigaste insikterna under resans gång tycker grundaren själv, Lars Askling, är att det går att jobba med bredare radavstånd i många grödor. Även i spannmål kan man gå över 25 cm, vilket underlättar ditt system med radhackning. Utan komma upp på 33 då när man bandsår utan att tappa skörd. Det är ju en väldigt stor grej för att det är ju bredden på radavståndet som avgör hur mycket du kan jobba emellan raderna, hur länge du kan jobba där, alltså hur sent du kan hacka. Han menar också att det finns en del förutfattade meningar. Alltså när man står och pratar om sådana här grejer så brukar man ofta få den här synpunkten då att nej, vi vill inte jobba med radhackning för vi vill att grödan ska konkurrera istället med ogräsen. Och då vill man jobba med en tät gröda på 12,5 brukar man prata om. Då. Och då har man verkligen inte förstått vad det handlar om. För just det att man tar bort varannan rad innebär ju att den raden som är kvar blir dubbelt så tjock. Man drar ju inte ner utsädesmängden. Och den konkurrerar ju mycket bättre med ogräs i raden. Medan mellanrummet kan man ju glömma för där skär man ju ändå dänet. Och inslagen du ser här i programmet finns i längre versioner på vår sajt. atl.nu/ATLTV. Men från och med torsdag är det en ny adress. atl.nu/TV. Nu är det dags för nyheter i korthet. Avståndet mellan varje skogsplanta har liten betydelse, både för total produktion och kvalitet på virket. Det visar en doktorandstudie vid SLU. Man studerade ett gammalt försök med olika planteringsmönster som anlades i början av 80-talet. Och inte ens med 5 meters bredd mellan plantraderna såg man någon märkbar skillnad. Inom några år kan Sverige bli självförsörjande på NPK-gödsel.
Sinis Fertilizer vill bygga en anläggning utanför Örnsköldsvik som ska producera upp till 200 000 ton kaliumsulfat årligen av restprodukter från massaindustrin. Det ska knappt ge några utsläpp, bara kaliumgödsel och vanligt koksalt. Skogsmaskinstillverkaren Rottne investerar 40 miljoner kronor i såväl Rottne som Lenhovda för att kunna fördubbla sin produktion. Målet är att dagens 150 maskiner per år alltså ska bli 300. Anläggningen i Stensele påverkas inte av planerna. Och då har vi kommit fram till veckans Instagram-inslag med vårbruk och vallskörd. Många har och har haft stora problem med vårbruket i år. Äntligen kan Vidar Broström hälsa att vårbruk 2021 är färdigt. Vallskörden ångar på i kanonväder och det finns många som är helt klara. Betodlingen har drabbats hårt av insektsangrepp i år. Kylan och avsaknaden av en bra betning har förvärrat läget. Den kalla våren och ett högt insektstryck slår hårt mot betodlingen. Betsådden skedde i normal tid i våras, men sen kom kylan. Beroende på det så var tillväxten i betfälten väldigt långsam i början. Och i kombination med insektsangrepp så har betorna stått stilla nu nästan sen vi såg det i slutet av mars, de tidigaste betorna. Och de är ju ett antal veckor efter sin tid kan man säga. Och vi har ett rätt så stort plantbortfall också. Beroende på insektsangreppen, ja. Och bortfallet kommer att få konsekvenser. Man vet ju inte med betfrån kan kompensera i slutändan, men det, som det ser ut nu så kommer vi att få svårt att nå upp till normal skörd. Det känns rätt så främmande när man ser fälten här nere åtminstone. Tidigare betades betfröna med insekticiden Gaucho. Men efter förbudet 2018 använde man istället pyretroiden Force som ger ett sämre skydd. Tidigare så kunde ju betningen runt betfröet hålla insekterna borta. Ju. Men beroende på att vi har svagare betning och då långsammare tillväxt så insekterna har längre tid på sig numera att sätta tillbaka betorna. Ju. Den svagare betningen får flera konsekvenser menar rådgivaren Frans Brodde. Tyvärr så får vi ut och spruta i efterhand på betor. Eller insekter, försöka träffa dem som, om där är någon uppe. Tyvärr har vi väldigt dåliga effekter av de körningarna. Följden blir att vi har även då nyttoinsekterna som är i fält. Tidigare i veckan var jag ute på barkborrejakt och här är vad jag hittade. Här är ett vindfälle som är fullt av högar med borrmjöl. Och när jag får skala av lite bark så hittar vi ett helt gäng med borrar, bara på någon decimeter av stammen. Vi befinner oss i Uppsala län och så här ser de senaste siffrorna ut för länet vecka 19-22 i Skogsstyrelsens svärmningsövervakning. Och här är de enskilda platserna i länet där övervakningen sker. Och så ska det handla om hyggesfritt skogsbruk. Vi har träffat en skogsägare som vill se nya betalningsmodeller för virke från hyggesfritt. Varför är det viktigt med hyggesfritt skogsbruk för dig? Ja, för mig är det framför allt en stark vilja att gynna den biologiska mångfalden i det här typen av skogsbruk som verkligen är skillnad mot plantageskogsbruk. Så det är ett stort argument. Väldigt mycket mer spännande sätt att bruka skogen. Hyggesfritt skogsbruk är ovanligt i Sverige och som skogsägare är det svårt om inte omöjligt att få någon mer betalning för virket. Jag tror mycket mer på ett sådant system som man har i den ekologiska odlingen. Att det är ett produktpåslag istället för att det är ett generellt påslag. Och det tror jag skulle gynna den här typen av skogsbruk också. Alltså nu, det som fungerar i skogen nu med FSC bland annat, att får man ju en viss merbetalning, men det generellt. Också tror jag att
ju mera åtaganden man gör, desto bättre betalt kan man få. Det skulle vara väldigt bra, tror jag. Nere på kontinenten är det vanligare med hyggesfritt. Där finns saker att lära, tycker Niklas Palmkrans. Mera som en aktion. Man går ut i ett bestånd som ska avverkas och får hör med olika köpare vad är de intresserade att betala. Det tror jag faktiskt skulle väldigt mycket gynna skogsägare överhuvudtaget. Och det får avsluta veckans nyhetsprogram. Tack för att du tittade och på återseende.